Hej hej, välkomna. Det här är Copa Troopa och jag tänkte att vi skulle spela lite mer Sims 4. Och jag tänkte att istället för att spela en oseriös, någorlunda oseriös save med Melvoy med Alan McIntosh, så tänkte jag att vi gör en seriös save spel där vi, ja, helt enkelt spelar igenom Sims 4 tillsammans. Den här snubben funkar faktiskt som första karaktär. Lite skön lerare, hatt, rock, små trasiga byxor. Jag gillar han. Ska vi... Jag gillar inte de här namnen dock. Det är så här tråkiga generic svenska namn. Väntar att alla har det typ i spelet. Så vi... Så Karlsson, Andersson, Hedlund. Ja. Thomas Bergman. Nej, usch, vad tråkiga namn. Vad ska vi hitta på för någonting? Milo. Sirkovski. Milo Sirkovski heter han. Han är en man. Han är vuxen. Han har en hurtfrisk gångstil. Absolut, det har han. Menarskal? Ska vi välja lite kläder? Ser han ut? Finkläder. Funkar. Idrott. Funkar. Funkar. Ja, men det blir bra det här alltså. Välj ambition. Vad ska vi ha för ambition på Milo? Snabblärd natur. Han kan vara snabblärd. Han kan vara... Nördhjärna kanske. Det kan han vara. Välj egenskaper. Han är bokmal. Han... kreativ. Och han är också ordentlig. Yes, där har vi honom, Milo Sirkovski. Och vi lägger till en roommate. De behöver inte vara tillsammans till att börja med. Sirkovski. Hon kan hitta något annat. Hon kan hitta Gunilla. Nej. Julia funkar. Kändes lite som där med den där frisyren. Julia frisyr. Hon kan hitta... Vad ska vi hitta på? Ett svårt med namn. Jag har det. McIntosh. En avlägsen släkting till Alan. Och hon har en feminin gångstil. Hon däremot, hon är inriktad på
Kreativitet. Hon vill bli en stor säljande författare. Egenskaper. Hon är också kreativ. Hon är självsäker. Och hon är god. Jo! Jag vet inte, jag känner inte, I'm not feeling this. Den här kombinationen med den här tröjan och den här kjolen. Riktigt. Måste jag säga. Kan man... Det var lite bättre. Kanske vi kan ändra om hennes... bottom parts till något annat. Typ en annan kjol kanske. Och färger. Där kanske. Måste vi ändra om skorna samtidigt då. Vill något som matchar lite mer. Lite rött toner där. Yes. Fin kläder. Kan vi ändra om. Aha, jag är inne bara på skor nu. Klicka runt, klicka lite fel här. Okej. Finkläder. Ska vi testa någon stylad stil? Vad har de nu? Finns det bara två stilar? Ja, men det blir bra. Nu kör vi på. Sport, visst. Nattkläder. Det är bra. Funkar. Badkläder funkar. All right. Perfekt. Då är vi klara. Då flyttar vi in de här personerna. Ska vi ändra om deras relationer eller man gör det nu igen? Är det här, va? Hon ska också vara vuxen, såklart. Jag får med att man ska kunna ändra om det någonstans. Jag vet inte om de är tillsammans eller inte. Vi får spara så. Så testar vi att flytta in dem här någonstans. Just det, där har vi hela Macintosh-familjen. Ska vi testa och ta den andra delen av staden då. Det är lite finare hus här uppe. Vi kanske ska börja med någonting. 1 och 5. 3 och 5. Okej. Ja, men vi tar den här. Flyttar in här. Och bygger ett hus till dem. Då får vi se också hur deras relation är. För jag hade ingen riktigt koll på hur...
De är bara bekanta. Okej, perfekt. Då så vi vill ha det. Vi börjar bygga ett hus. Ska vi sätta ihop ett hus så här bara? Vad skulle det gå på? 3000. 4000. 5, 6, 7000. Nej, vi gör inte det. Vi bygger det själva. Vi kan ha Här har vi brevlådan. Ingång där. En enkel dörr där. Svårt där. Vet ni vad? Jag ångrar mig helt. Jag ska inte alls ha det så där. Hade vi 25 när vi började? I don't know, man. I don't know. Okej, vi gör om det. Jag vill ha lite inspiration till något andra. Från andra hus. Platt grund. Strunt samma. Vi bygger. Hur vill jag ha det? Går det att få kameran? Nej. Okej, strunt samma. Vi bara bygger något vettigt istället här nu. En hall. Ett sovrum. Två sovrum. Och en toalett. Eller toalett här kanske. Sovrum. Det är nog bra. Det blir jättebra där. Och sen har de kök. Det blir alldeles för stort egentligen. Så bygger vi. All right, nice. Okej. Kommer behöva klippa ner det här. Tack för tips. Upp med väggar. Okej, utomhuspanel. Fult. Det funkar. Så. Slänger på tak. Mm.
Perfekt. Okej, en frontdörr. Funkar. There we go. Nu börjar vi bygga rum istället. Bort väggar. Oops. En våning. All right. Så där. Jag lät er inte hänga med när jag byggde allting, men jag är nöjd så där. Det blev ett rum här, en toa, ett kök utan köksbord. De får sitta här och käka just nu som det ser ut. Vi är slut på cash. Jag har gjort dem en dator och en bokhylla. Det är typ det jag gjort hittills. All right. Klockan är typ så här 12 på natten. Det är därför jag är lite seg just nu. Men jag tänkte att vi kör igång med ett lite kortare avsnitt nu till att börja med. Och Nikolas är på bänken, men nu det är okej. Du kan gå in och lägga det här. Du får ta vilket sovrum du vill. Det verkar som att Milo tog sovrummet här uppe, så du får ta det här färgglada sovrummet där borta, och ni kan ta och gå och lägga direkt eftersom man brukar ha rätt dålig energi när man precis har flyttat in någonstans. Så okej, vi ska se vad de vill göra. Som sagt, stor säljande författare på Julia Milo. Förståndig student. Okej. Okay. Obekväm. Måste kissa. Det bara gå och kissa. Klar. Inte läsa bok. Och du kan laga mat. Du kan göra varma mackor. En familjeportion. Milo. Vi ska ju såklart skaffa jobb åt de här också. Så att vi kan börja dra in lite cash. Planen. Använder de här. Jag sitter vid bänken här. De verkar inte prata så mycket med varandra. Oj, sånt. Milo. Va? Sånt att han hade så många tats när jag valde ut honom. Men så kan det vara. Han ser lite ner ut. Hur är det med Julia då? Hon är nöjd. Hon behöver gå på toa. Har hon inte gjort det än? Hallå? Kan inte... Okej. Okay. Det har varit lite pinsamt här. Generad. Du gick in och såg något du aldrig var menad att se. Så kan det vara. Kanske kan bli bättre om vi pratar om det. Ugh, how can he move that?
Slänger in dem här i kylen. Okej, vi söker jobb och försöker hitta något. Hitta ett jobb. Välj en karriär åt Julia. Finns det skribent? Yes, det finns skribent och det är det hon vi ska jobba med. Portion. All right. Nu ska vi se. Något jobb till Milo. Kan han bli teknikguru? Kanske? Det betyder i och för sig att vi kommer behöva två datorer sen om båda ska sitta och knappa på datorerna. Hemlig agent. Ja, men vi kör på teknikguru. Kanske inte det bästa betalda jobbet, men kanske något som kan passa. Vad står det? Självförnedrande skämt. Okej. Och hon också. Spela schack. Köp en pool. Läsa klart en bok. Berätta om brister för någon. Nu gör vi det med. Sådär, okej. Okay. Nu börjar de jobba. 3 dagar. 2 dagar. Använd dator när han snart klar med. Spela tv-spel. Öva på att skriva. Okej, okay, vi behöver en ny dator. Det kommer bli ett nördigt geekhem där. Det är lövigt. All right. Som sagt, klockan är jättemycket här. Och vi startar igång saven här. Med familjen Syrkovski Macintosh. Jag kommer återkomma så fort jag har sovit lite, så spelar jag in ett nytt avsnitt här. Så ska vi fortsätta med de här människorna. Jag ska kolla lite snabbt bara på är det spelalternativ? Outåldrande? Nej, vi vill inte ha åldrande simmar, för det går väldigt, väldigt fort. Så. Perfekt. Vi har kommit igång. Vi ska fortsätta spela mer. Jag tackar för intresset. Och återkommer när ni har lite mer energi. Vi säger så. Adjöken. Adjöken.